1. Idag ska vi prata lite grann om varför regnskogen är så viktig. Och då måste vi gå in på fotosyntesen. Så vi har tagit ett exempel här idag, ett vallövsträd. Jag har haft tillväxten, ungefär 10 kilo har det ökat i vikt hela sommaren. Man räknar in bladverket och alla de här grenarna som har gått ut. Då behövs det 15 kilo koldioxid. Och så behövs det 6 kilo vatten. Tänker att alltihopa är kilo nu. Och i då själva fotosyntesen när solen lyser på allt detta så har vi pilen där. Då bildas det 10 kilo cellulosa, alltså fast kol i själva trädet. Plus 11 kilo syre. Den formeln är alltså magisk. Och därför är det så viktigt att ha träd, och speciellt då regnskogen där den växer så enormt mycket. Vi tittar lite närmare här. Man ser tillväxten här. Den är ända där inifrån och dit ut. Den som har växt allra bäst är den här borta. Den är ända där inifrån och ut där. Så den är nästan 1,5 meter. Så det är plantera träd. Och läs på fotosyntesen. Valnötsodlaren, Stefan Aru.